Idag tänkte jag att vi ska reda ut mysteriet med Bländarserien. Varför de här bländarsiffrorna är en så konstig serie? Många tycker att det är svårt att begripa varför om man ändrar från bländare 2 till bländare 2,8 så är det ett steg. Varför blir det inte 2,0 till 4 istället? Jag tror det här var lättare att begripa för när man såg de här siffrorna på objektivets bländaring. Idag är det bara siffror inne i kamerans display. Bländaren har två funktioner. Den styr hur mycket ljus som släpps in, på samma sätt som pupillen i våra ögon. Men den viktigaste funktionen, det är att reglera skärpedjupet emellan kort och långt skärpedjup. Det här är ett äldre objektiv som har en helt mekanisk styrning av bländaren. Här ser du bländarsiffrorna. Här ser du även en skärpedjupskala, de här strecken, som tillsammans med fokusringen visar hur stort skärpedjup du får vid en viss bländare. Som du ser så har bländarsiffrorna olika färg och strecken har då motsvarande färg. Om jag dubblerar bländarsiffran, till exempel om jag byter från bländare 4 till bländare 8 så får jag dubbelt så stort skärpedjup. Så ju större bländarsiffra, desto större skärpedjup. Bländaren sitter en bit in i objektivet. Det är det här hålet som vi då varierar storleken på. När vi har ett litet hål så skärmar vi bort en del av ljusstrålarna som kommer in, vi släpper bara in de som kommer precis i mitten här. Vid stora öppningar ja då använder vi hela linsytan här och då släpper vi in allt ljuset, alla strålarna kommer igenom. Så det är helt enkelt ytan på det här hålet vi varierar, ju större yta desto mer ljus kommer in. Precis som med exponeringstiden så är bländarsiffran ett bråktal, så att när du ställer den på f 5,6 så betyder det egentligen bländare 1 delat med 5,6. För siffran här, ja det handlar om öppningens diameter. Om vi skulle ha en teoretisk bländare på 1 och så skulle vi ändra den till bländare 2, det vill säga vi dubblerar bländarsiffran, då får vi in en fjärdedel så mycket ljus därför att hålets yta blir bara en fjärdedel så stor. Det här syns tydligare om vi istället visar med hjälp av en kvadrat. Den här kvadraten nu då, den har samma yta som cirkeln till vänster. Om jag halverar kantlängden, det vill säga motsvarande då diametern på cirkeln, så ser du att kvadraten blir bara en fjärdedel så stor. Om vi halverar en gång till, ja, då blir det en sextondel. När vi ska styra ljusmängden för exponeringen, och då vill vi helst att det ska vara steg som ger hälften så mycket ljus, Det vill säga att vi skulle halvera ytan, så då funkar inte det här så bra. Om vi istället väljer att dela med roten ur 2 varje gång, roten ur 2 är ungefär 1,4 och 1,4 gånger 1,4 blir då ungefär 2. Ja, då får vi en steg som funkar bättre för då får vi just en halvering av ljusmängden för varje steg. Så det är det här som gör att bländarserien nu blir 1, 1,4, 2, 2,8, 4, 5,6, 8, 11, 16 ja och så vidare. På äldre kameror och objektiv så kunde man normalt bara reglera då exponeringstid respektive bländare i hela steg. På en del proffskameror ja, där kunde man reglera i halva steg. På dagens kameror då är det standard att man kan reglera både bländare och tid i tredjedelsteg. Och Det är det här som gör att vi får ytterligare lite lustiga bländarsiffror. Så att om vi nu på en ny kamera här går ifrån bländare 2,8 och stegar neråt, ja, då blir nästa lilla hack här 3,2 och sen blir det 3,5 och sen kommer vi till bländare 4. Så för att variera ett exponeringssteg, ja då får vi alltså hoppa tre sådana här små steg. Här ser du en lös handhållen ljusmätare. Sådana här används av proffsfotografer till exempel i studion när man ska mäta in ljuset innan man börjar ta bilder. I överkanten på displayen ja där ser du den här bländarskalan som vi precis har pratat om, och så är det ett litet streck där som visar vilken som är aktuell bländare. Siffran i högerkanten, ja det är också bländarsiffran, och där ser det ju mer likt ut som du ser det i din kamera. Men titta här nu när jag stegar. Om jag stegar, så ser du att ute i kanten här så visas det decimalsiffror, så den här visar alltså inte 2,8, 3,2, 3,5, 4 som du ser i din kamera, utan här blir det 2,8 och så en liten decimalsiffra vid sidan, ända tills den slår över till bländare 4. Så att det finns olika sätt att visa det här med de här tredjedelsstegen. Jag hoppas att det här med bländarserien känns lite mindre mystiskt för dig nu. Men det finns ju en stor fråga kvar. Varför är inte den största bländaren på ditt objektiv 1.0 om det här nu är bråktal? Varför är den 3.5 eller 5.6 eller vad det nu kan vara? Det ska vi reda ut i ett senare avsnitt. Välkommen tillbaka!